De har alltså åkt 15 mil med EPA och vi ska ta reda på hur lång tid det tar. Hur fort går din EPA? Den går 30. Vi började åka klockan 10, gjorde vi. Och vi kom fram klockan 8 på kvällen, så det tog ju en jävla tid. I'm you the burn! Du är polisinsatschef under kvällen här, den här kommenderingen som vi har med anledning av Sverigeträffen. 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 Hallå allesammans, välkomna hit till Kul på jul. Idag är vi på Sverigeträffen i Örebro och ska ta pulsen på alla EPA-raggare. Vi ska gå ett helt varv här på Sverigeträffen för att kolla in alla bilarna som är här. Helt klart överrepresenterat med EPA, men det är ju det det var från början också, en EPA-träff. Kommer vi se många MK18, vi kommer se många R-fälgar här och förhoppningsvis många som vet vilka Kul på jul är. Vi är på NetOnNets camping här i Örebro och ska prata lite med lite kampare här, får se vad de gör. Vart kommer vi ifrån? Det händer någonting roligt här bakom, vi går och tittar. Han håller i en kabel här, det är något som har inträffat. Vad har hänt med kabeln? Den gick av. Varför har den gått av? Jag fixat husvagnen här. Ska du ha AUX-kabel på husvagnen? Nej, det var laddkabel här, det fick jag. Vart kommer ni ifrån? Mariestad. Vart? Mariestad. Hur långt är det? 15 mil va? Det tog 5 timmar ungefär med EPA. Och det är lätt värt det för Sverigeträffen? Ja, och fan alkohol, brudar och bilar. Alkohol, brudar och bilar, där har ni det. Det är det som är Sverigeträffen 2018. Kan du bjuda varvstopp? Fråga vad har du för fälgar? MK18. MK18. Och vem äger den här? Och vad är det för fälgar på den här då? MK18. Är det så att MK18 är överrepresenterat idag? Vad händer med den klassiska R-fälgen? Följ med på Kul på jul så får ni veta. MK18. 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 Jajamän. Guldiga MK18. Det är MK18. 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 På den röda bilen sitter MK18. Varför är det ingen som kör R-fälgar längre? Ja, det måste vara. De har ju mycket pengar. Det är ju så. Och så har vi MK18. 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 Super DTM. Klipp, klipp. Vad dricker du? Grog och Monster. Grog och Monster. Får vi höra när du dricker? Inte hela. Då kanske vi får en kräk på film. Det blir inget. Här är pipan. Kom igen nu. Nu kommer soting. Han har köpt julmust. Var kommer den här ifrån? Jag är från Tibro. Ja, men var kommer julmusten ifrån? Coop. Coop har börjat sälja julmust. Det är augusti. Här kommer ledningsfordonet. Vi hoppas vi kan få en kommentar. Här ser jag en SU-förgasare med ett sportluftfilter. Tjena, Adam heter jag. Oliver heter jag. Vart har du åkt ifrån, Oliver? Ja, det är hans EPA. Vi har åkt från Kumla har vi gjort. De har åkt från Kumla. Hur lång tid tog det? Jag tog 40 minuter. Hur fort går den här? Den går jävligt fort. I alla fall. 31. Nej, för fan. Kula på jul går genom Sverige, träffen glädjen är stor. Och med diesel kölar vi för kul på jul är här. Där är våran lilla. En ganska vanlig fråga är vart mina Sverigeglasögon kommer ifrån. De köper man på Stadium i samband med fotbolls-VM. Var kommer ni ifrån? Mariestad. Vem är EPA:n? Min. Hur fort går den här? 33. 33? Får den gå 33? Ja. Hur lång tid tar du att åka hit från Mariestad? 5 timmar. 5 timmar. Och vad tror du om kvällen? Kommer vi få stanna kvar här? Nej. Och ni kommer bara fortsätta följa efter antar jag? Ja. Härligt. Är det en diesel? Nej. Är det en F? Ja. Svetsad diff? Ja. Svetsad diff. Hon vet inte vad det är. Kan man bara stoppa den? Ja. Bra, då är det godkänt. NetOnNet Camp. Oj, alla lutar sig framåt. Det är något spännande som händer där inne. Vi går in och tittar. Jävlar, han har McDonalds. Fan, jag är svinhungrig. Är det fester? Va? Vad heter det här campet? Nej, det vet du fan. Kul på jul. Jajamän. När man tittar på det här, så, när man tittar på det här videoklippet, så kommer det stå kul på jul här. Så mycket kan jag säga. Vart är ni ifrån? Orust. Var ligger det? 6 mil norr om Göteborg typ. Har ni åkt i 30 hit? Nej, vi åker bil. Okej, okay. Tack och lov. Det hade tagit 4 veckor att åka hit annars. Kul på jul! Kul på jul! Är det fest i baksätet? Ja, det är världens jävla fest.
Sitter det någon i den här bilen? Jag har ingen aning om det sitter någon i den här bilen. Är det en LS400? Jajamän. Vill du bjuda lite varvstopp? Vart har ni åkt ifrån? Ja, från Stockholm typ. Hur långt tar du åka från Stockholm i sån här? Nej, det beror på hur mycket man gasar. Hur mycket gasar du? Lagom. Alla svarar lagom. Det är väldigt säkert svar. En Volvo 850 GLT. En ovanlig syn på en parkering. Åh, nu har det hänt någonting där borta! Polisen har stoppat en bil! Det kommer gå åt helvete för alltihop. Han måste vända på hatten först, för annars måste jag blura den i hela... Så. Nu är jag här på Sverigeträffen och står och pratar med... Nisse. Vart har du åkt ifrån, Nisse? Jag åkte från Norrköping i den här limousinen. Hur långt tar du åka från Norrköping? Vad fan tog det? Jag vet. Två och en halv... Vi mäter i grogg. Hur många groggar tog du åka från Norrköping? 12. Öl. 12. Det tog 12 öl att åka från Norrköping hit. Bjuder ni på öl senare ikväll? Det är klart som fan vi gör det. Vi har 4 plattor till i skuffen. 4 plattor öl. 24 gånger 4. Vad är det? Om du svarar inom 10 sekunder får du ett klistermärke. Många öl. Nej, det är inte. Det är rätt svar. Det måste fram med ett klistermärke. Vi tar ett Sverige klistermärke. Jag hade en vinnare och det var Nisse. Tack för intervjun. Tack så mycket. Då har Sverigeträffen fått en ny plats. Jag är lite osäker vart vi är, men vi är fortfarande kvar i Örebro. Det har inte hänt någonting med draget. Det är fortfarande minst lika mycket folk här. Och stämningen är härlig. Folk är glada. Folk har roligt. Och Kul på jul gör sitt jobb och spelar in en film härifrån. Är det fest här inne eller? Ja, om det är. Får vi titta in? Bara stiga på. Ska vi... Är det fest här? Ja, det är klart. Hur fort går den? Tillräckligt. Hur går den i 30? Ja, det är äkting, så man får köra enkelåder då med 2 växlar hur fort man vill. Och hur... Och... Man får ju bara köra i 30. Hur långt det tar du åka från Jönköping hit? Hur långt det ska ta vet jag inte riktigt. Hur långt det tog det för dig att åka hit? Lagom. Tänk på att mamma och pappa tittar på det. Ja, det är just det. Om du skulle beskriva Sverigeträffen med 2 ord, hur beskriver du den då? Grymt bra. Grymt bra. Ja. Hallå grabbar, vad heter ni? Jag heter Viking. Jag heter Olle. Johan. Amanda. Vart är ni ifrån? Stora Mellösa. Vart? Stora Mellösa. Säg något som ligger nära. Örebro. Östernärke. Örebro? Är du härifrån? Ja, Örebro. Vad dricker ni? Ja, 7-Up. Och vad dricker du? Öla. Och vad dricker vi som kör? Nej, jag kör inte. Här borta har vi legenderna. Ja. Inga andra än Odiffat. Vem är du? Vad kul, jag är Felix. Och Hamilton. Felix och Hamilton är här. Ja, jag känner igen det här konceptet. Nej, jag vet ingenting om det. Det här konceptet. Jag klipper in en liten frame här uppe så kanske de förstår vad han menar. Om du skulle beskriva Sverigeträffen med 3 ord, hur beskriver du den då? Det är epor, det är D24 och det är öl. Är du nöjd med det? Ja, nej, men det är nöjd med. Vi har 3 ord som beskriver ganska bra. Varför har du inte MK18 på Saaben? Ja, men vadå? Är det bäst? Nej. Saab alltså? Nej, verkligen inte. Jag är besviken. Varför åker du med honom? Ja, men jag menar, jag vill ju inte ens vara vän med han längre. Det finns plats i våran V70 om du suger. Ja, jag är fett sugen. Ja, det är bra. Då står vi med årets arrangör av Sverigeträffen. Hur känns det? Ja, för fan. Det känns kul som fan. Det är otroligt mycket folk här. Är du nöjd med det? Ja, hyfsat. Kul som fan att träffa er med. Jag följer och farsan med. Så att, ja, det är kul. På jul är det. Kul på jul. Ja, kul på jul. Det är något som händer här framme. Han bjuder barn. Får vi ju lite varstopp? Jajamän! Det är bra, det är bra! Det här är Sverigeträffen 2018! Det är jag, Ted Andersson. Välkommen, hej då, hej! Du då? Jag ska bara säga att din kanal, den är guld! Guld är den! Guld är den! Guld! Nu drar vi vidare på fest! På fest! Nej! Det är Swedish Half Mafia, stäng av! Stäng av! Om ni hör vad jag säger, glöm inte tryck på prenumerera-knappen! Det är bra, tack så mycket! Har du stått på pumpen? Nej, det är Olga.
Hej, kan du berätta vad som har hänt? Kul jul på jul! Tjenare polaren! Vad har hänt i ditt ansikte? Jag har blivit sotad, vet du! Fan vad kung! Jag har också blivit sotad! Kung är du! Jag älskar dina vloggar! Var det en D24? Det var en TDI! En D5252! Ge mig kram! Jag älskar kul på jul! Han är så jävla kung! Alla borde prenumerera på han! Sverigeträffen 2018! Då står vi på Sverigeträffens troligen sista plats och försöker få en kommentar från ansvarig polis ikväll, eller insatsledare. Han har inte tid att svara på frågor just nu, så vi får se om han har tid snart. Du kan först få berätta vem du är. Jag heter Peter, jag är polisinsatschef under kvällen här, den här kommenderingen som vi har med anledning av Sverigeträffen. Och varför ser det ut som det gör just nu? Hur menar du? Det handlar om tillstånd, kan jag tänka mig, att vara på en plats så här. Precis, det gör det ju. Om man pratar generellt så Sverigeträffen har ju inte något tillstånd. Och man har inte sökt något tillstånd heller. Hade man sökt ett tillstånd så hade det varit något som kallas för offentlig tillställning. I det fallet så hade kommunen och även vi kunnat hjälpa till med att anvisa en plats. När det blir som det blir nu då, så blir det ju någon form av otillåten platspåverkan, eller vad vi ska kalla det för. Vem kommer hållas ansvarig för det? I nuläget ingen. Så vet jag vet i alla fall. Om vi skulle vilja förhindra något sånt här inför nästa år till exempel, vad har du för tips då? Min allra varmaste rekommendation är att man söker ett tillstånd för det här evenemanget. Att man söker tillstånd för en offentlig tillställning. Och i det här fallet så kan ju kommunen och även polisen hjälpa till. Och det är inte alls möjligt att man skulle få en plats anvisad där man kan vara. Problemet med Sverigeträffen är ju som sagt dels att man inte har sökt tillstånd och sen att man skräpar ner och ställer till och för oljud, om man säger. Det brukar inte vara livat bland andra bilträffar. Varför blir det just om Sverigeträffen, tror du? Ja, det kan inte jag svara på. Jag har ingen aning om det. Då får du nästan prata med dem som deltar i den här träffen. Men det är väl så det ska vara, håller jag på att säga, om jag får generalisera. Man gillar motorer och man gillar att dricka bärs. Så. Jag skulle säga att de inte alls går ihop. Nej, men, jag håller med dig fullständigt. Förhoppningsvis har man inte druckit bärs när man kör de här motorfordonen då. Men så brukar det ju inte vara. Utan det är ju de som sitter bredvid eller i baksätet. Eller i bagageluckan ibland till och med. Tack för att du ville svara på lite frågor. Tack. Då börjar det nog bli dags för våran del i alla fall att runda av här på Sverigeträffen 2018. Förhoppningsvis i nästa år så kommer det saker som saknades i år finnas där. Tack för att ni har tittat på vår YouTube-kanal på Kul på jul. Glöm inte att prenumerera. Hej. Tja. Tjena. Rasmus. Adam, för att ni vet det kan. Ja. Tja. Du, har du dragkruk? Ja, vi har på ett sänkt bil också. Ja.